jobbar som djurvårdare här på Kolmårdens djurpark. Och vi befinner oss nu inne hos våra röda pandor. Och de har precis fått lite frukost här nu. Och precis framför mig här så sitter vår yngsta tjej, Pralin. Hon föddes här hos oss 10 juni förra året. Och nu kom även hennes mamma Pandora här också. Och hon blir 4 år i år. Och hon kommer från en djurpark i Frankrike. Och i hägnet finns också Pralins pappa Maiko. Och han befinner sig nog högst upp i träden här. För det är där pandorna normalt håller till. De är mestadels uppe i träden. I det vilda så finns de här i tempererade bambuskogar på Himalayas sluttningar. Och de kan leva på upp till 5000 meters höjd. Vilket då gör att de klarar av ett kallare klimat. Så klimatet här hos oss är inga som helst problem för dem. De har ju flera olika anpassningar för att klara av det här klimatet. Dels att de har väldigt tjock och tät päls. De har till och med päls under tassarna så att de inte ska frysa i första taget. Och den här pälsen under tassarna är också en bra anpassning för att inte halka på våta grenar när de är uppe och klättrar bland träden. Och trots namnet så är de här faktiskt inte speciellt nära släkt med jättepandan. Utan de här tillhör en helt egen familj. Och den närmsta släktingen är tvättbjörnen faktiskt. Men de har ju faktiskt ändå en hel del likheter med jättepandan. Dels att de livnär sig framförallt på bambu. Sen har de ju också ett förlängt handlovsben, en så kallad falsk tumme. Som gör att de kan greppa bambun väldigt bra och få tag i grenar och så när de ska äta. Pandora som jag har hos mig här nu, hennes favoritgodis är vindruvor. Som hon får lite av mig här nu. För de har ju väldigt vassa klor, vilket då gör att de är väldigt duktiga på att klättra i träd. Så man får passa sig lite grann för de här klorna när man matar dem.